Snabbköpskassörskan i kvarteret där jag bor. Hon är så vacker och min kärlek är så stor. Jag går och handlar flera gånger varje dag. Hon tar betalt och jag känner mig så glad. På morgonen när jag vaknar försöker jag att komma på om det är någonting jag behöver så att jag kan gå till hennes lilla affär och få höra hennes röst vibrera. Ska det vara någonting mera? Snabbköpskassörskan i kvarteret där jag bor. Hon är så vacker och min kärlek är så stor. Jag går och handlar flera gånger varje dag. Hon tar betalt och jag känner mig så glad. På dagen tar jag ledigt från mitt jobb och hälsar på. Ja, det kan bli en liten mjölk, ibland blir det två. Att få stå vid hennes disk och höra hennes röst vibrera. Ska det vara någonting mera? Snabbköpskassörskan i kvarteret där jag bor. Hon är så vacker och min kärlek är så stor. Jag går och handlar flera gånger varje dag. Kände mig så glad. Ja, nu är det dags för dragspel, pojken. På kvällen är det dags för dagens sista chans att få träffa på min snabbköpsromans. Att få stå vid hennes disk och höra hennes röst vibrera. Ska det vara någonting mera? Snabbköpskassörskan i kvarteret där jag bor. Hon är så vacker och min kärlek är så stor. Jag går och handlar flera gånger varje dag. Hon tar betalt och jag känner mig så glad. Förlåt mig, skulle jag kunna få lite av den ekologiska grädden? Nej, inte den, nej, den andra. Vad kostar den? Jaha, ja. Ja, det var inte billigt, men den är ju ekologisk så det ska ju vara bra det. Stänger ni nu? Kom jag igen imorgon.